Hej och välkommen till grundkursen för att bli en tänkbarista. En roll och profession som med enkla medel hjälper grupper att kunna utvinna sin hjärnkraft och förstärka sin gemensamma förmåga att tänka tillsammans. Här ser du förresten mig när jag hjälper olika grupper i rollen som tänkbarista. Intresserad av hur man gör det lättare att tänka, lära och samspela. Och ända från dess jag var med i starten av Tom Tits experiment och sedan via mängder av olika uppdrag och sammanhang fram till idag så har jag i praktiken dagligen tänkt, testat och tränat på att utforma och använda olika tankeförstärkande metoder, medel och miljöer. Och nu är min mission just att hjälpa oss människor kunna komma i en bättre form när vi ska tänka, lära och samspela. Och på så sätt så kan jag liksom bli en action enabler, en möjliggörare av faktisk framåtrörelse. Och mitt bidrag till denna framåtrörelse är att utforma metoder, medel och miljöer som förstärker individers samlade förmåga att, som jag kallar det, tankeproducera tillsammans. Och därmed kan olika verksamheter få en chans till både bättre framåtdriv men också styrförmåga. Och i denna kurs ska du få en chans att förstå grunderna i detta know-how.